meter till linjen. Och vi klart grepp invändigt för Elinor Pettersson för nummer 13. Milles tempo. Stalan just nu. Det är nummer 9, det är nummer 13. Living Peak med lite grepp. Roxette Stalan försöker längre ut. Nummer 14, Loa Legretto. 13 Living Peak, kommer 14, Loa Legretto. Det är stenhårt. Först i andra spåret, Gärdet Pavarotti, 11 Lady Metro ledare kommer på stretchen, nummer 7 Coffee Palema, längst in också 9 Zlatan Jofajo, 11 Lady Metro som har klart grepp här, kort för mål, det kommer att bli Elinor Pettersson, 11 Lady Metro. Emil Vulkan, 15, Loa Legretto. Det är dags för upplopp. Ledningen har vi nummer 1, Penalty Fair, som provar att trycka 9. Ticka på Elin, försöker att komma tillbaka i andra spår. Drygt 100 meter till linjen med nummer 1, Penalty Fair i ledningen. Vi har på väg mot mål nummer 1, Penalty Fair och Bengt Danielsson. Som har 150 meter kvar till linjen. Långt ut 14, Massada som går bra. Milles tempar, kommer 14, Massada tar upp jakten. Milles tempar alltjämt greppar kort för mål. Då kommer nummer 14, Massada, och närmar sig och ordnar till. Och det blir stenhårt! När vi tar upp jakten längre ut banan. Yes, kommer här också hastigt nummer 12, Geo Magic. 100 meter kvar. Här kommer nummer 12, Geo Magic. Mot mål 12, Geo Magic i sunken. Malin Asklund. I just went on tour.